flag. Tack så mycket. Tackar. Tack. Tack, kära vänner. Ni vet att jag pallar inte för sånt här. Tack. Jag ska börja med att säga tack för allt ert arbete. Det jag har fått se utav er här, men jag vill också rikta mig till våra partivänner runt om i vårt land. Det är så många som har knackat dörr och ringt samtal och gett varje vaken timme av er lediga tid för det som vi tror på. Det jag har mött, det arbete som jag har sett, det har varit helt sagolikt. Som ni har slitit. Och detta fantastiska SSU. Glädjen. Den glädjen, den viljan, den energin, den går inte av för hack, och det är därför jag älskar er så mycket. Men tack till er alla, tack alla partivänner. För mig är det en stolthet att få leda det här partiet och ha just er som partivänner. Och vi ska sträcka på oss. Vi ska så raka i ryggen. Var stolta över det som vi och Miljöpartiet har åstadkommit i samarbete med Vänsterpartiet och alla positiva krafter i Sverige. Vi ska vara stolta över varje skolelev som har fått känna av stödet av fler lärare i skolan. Vi ska vara stolta över varje ung människa, tusen och åter tusen, som har fått sitt första jobb. Och många har fått sin stöd ut. Över varje barnfamilj som har kunnat se barnbidraget höjas för första gången på länge, som har fått bättre ekonomiskt stöd. Bättre ekonomiskt stöd för medicin och glasögon till barna, som också kan se fler sjuksköterskor på sin vårdcentral. Över varje pensionär som har fått se sin skatt bli mer rättvis, se bostadstillägget höjas. Och se. Och pensionen stärkas. Vi ska vara stolta över att det är över 300 000 människor nu ytterligare som går till jobbet jämfört med när vi tillträdde. Jag har bara börjat. En tredjedel av dem finns i vår välfärd. Vi har den lägsta ungdomsarbetslösheten på 16 år. Vi har den högsta sysselsättningsgraden som någonsin har uppmätts i ett EU-land, och vi har den lägsta statsskulden på 4 decennier. Vi ska vara stolta att Sverige än en gång har visat att vi tillsammans kan förbättra livet för det stora flertalet. Men framför allt, vi ska blicka framåt, kära vänner, för socialdemokratin har sina största uppgifter framför oss. Trots att vi hade velat se ett bättre resultat. Det är ingen tvekan om det. Men trots det så har väljarna gjort Socialdemokraterna till det största partiet.
Och det är det klart största partiet. Men vi ska också nu komma ihåg att valresultatet fortfarande är oklart. Det mest ansvarsfulla nu, det är inte att spekulera. Det är inte att olika partier nu låser fast sig i positioner, utan nu är det att låta det starka svenska demokratiska maskineriet tröska klart. Vi har 2 veckor kvar till riksdagens öppnande. Jag kommer att verka med lugn som statsminister och med respekt. Och med respekt för väljarna och det svenska valsystemet, så ska vi agera på riktigt när vi verkligen vet valresultatet. Men en sak är redan tydlig. Det finns ingen sida som har fått egen majoritet. Och då är det naturligt att det är blocköverskridande samarbete som gör att Sverige kan styras. Blockpolitiken fördömer, försvagar och riskerar att förlama svensk demokrati. Så oavsett valutgång så borde den här kvällen bli blockpolitikens begravning. Men om de borgerliga partierna nu envisas med att försvara den här blockpolitiken, då är det logiska att den partikonstellation som fått flest mandat också utger regeringsunderlag. Det som däremot vore fullständigt ologiskt, det vore ju om de borgerliga nu blev det minsta regeringsunderlaget men begär att regera i alla fall. Det är en tanke, mina vänner, som borgar för framtida kriser. Eftersom regeringens budget och politik när som helst då riskerar att fällas. Och det vore inget annat än skadligt för vårt land. Nu när väljarna har sagt sitt, då är det upp till oss alla anständiga partier att vänta in det slutliga resultatet och sen förhandla, samarbeta för att ta Sverige framåt på ett ansvarsfullt sätt. Och det måste innebära att vi förhandlar fram en handlingskraftig regering. Och det här är ett arbete nu som måste präglas av dels handlingskraft, pragmatism, men också av eftertanke och lugn. Ingenting kommer att avgöras på den här valnatten, utan svenska folket har faktiskt rätt att förvänta sig genomtänkta och genomarbetade lösningar. Så det här är en situation som alla anständiga partier måste ta sig an med mycket stor ödmjukhet. Det finns de som påstår att Socialdemokraterna fortfarande tror att vi har egen majoritet. Nej, det är fel. Vi är högst medvetna om det nuvarande politiska landskapet med 8 partier i hård konkurrens om de här mandaten. Och det är precis därför som vi under den gångna mandatperioden har slutit 26 breda överenskommelser i svensk riksdag där alla partier har fått ge och ta. Och det är därför som jag gång på gång tagit just initiativ till breda samarbeten över blockgränsen. Det här är inga tomma ord. Det är inget maktspel. Det är ett ödmjukt erkännande att inget parti, inget, kan leda Sverige ensamt. Alla seriösa politiker har ett ansvar för att landet kan styras. Och den som vill förbättra Sverige, den måste samla många goda krafter och göra det tillsammans.
Och visst är jag besviken på det faktum att ett parti med rötterna i nazismen kan vinna så mycket mark i vår tid. Det här är ett parti som också i det här valet har haft företrädare som önskat död över journalister och meningsmotståndare. Som har hyllat Adolf Hitler och förnedrat förintelsens offer. Sverigedemokraterna kan inte och kommer aldrig att kunna erbjuda någon samhällsförbättring. De har ingen budget som går ihop. Och inga reformer som skulle förbättra folks liv. Det enda de har att erbjuda det växande klyftor och växande hat. Så vi alla goda krafter, vi har ett moraliskt ansvar. Alla vi som är så övertygade, bergfast övertygade om alla människors lika värde och lika rätt. Vi ska samla alla goda krafter, sätta emot och visa att ett helt annat samhälle är möjligt. Vi gör som vi alltid har gjort, kära vänner. Vi sörjer inte, vi organiserar oss. En sak är viktig för att slå fast för den som tvekar. Svensk demokrati fungerar så att regeringen finns kvar också efter valdagen. Jag och min regering leder landet. Enligt praxis så fattas naturligtvis inga stora beslut. Det sjösätts inga nya initiativ. Men vi sköter löpande ärenden och vi står redo att hantera vilken kris som än kan komma att drabba Sverige. Det finns tid till de lugna förhandlingar som svenska folket förtjänar. Demokratin har sin gång och Sverige har hela tiden en regering. Nu kommer det bråda dagar. Nu är liksom inte arbetet avslutat, nu börjar det. Det har varit ett högt tonläge och en ganska hård debatt, väl så. Så fungerar det, är en del av det demokratiska livet. Nu är valkampen över. Nu sätter vi Sveriges bästa först. Och jag vet, det kommer alltid att höras spekulationer och rykten. Utspel och det är nattmanglar. Men min enkla uppmaning är: håll huvudet kallt. Och håll ihop. Håll ihop. Nu är det avgörande. I denna stund. Och några veckor framåt kanske. Att hålla ihop. Att hålla ihop. Vi har inget utrymme för något annat än att hålla ihop. Vår ideologiska kurs, den ligger fast. Vi vill inte bygga förmögenheter för några få. Vi vill bygga ett starkare samhälle, ett tryggare Sverige för alla. Där står vi.